sen i dagens video kommer jag att visa hur jag målade de här superlätta melonnaglarna. Så då sätter vi igång. Jag kommer börja med att måla upp i start och finish på alla mina naglar. Och det är ett baslack och det målar jag för att skydda mina naglar och för att få designen att hålla längre. Sen kommer jag måla alla naglar vita och då använder jag ett nagellack från China Glaze som heter White on White. Och mitt pekfinger behöver vara vitt för där ska melonen vara och sen alla andra naglar målar jag vita för att färgerna ska synas bättre sen. Till melonen så kommer jag att använda såna här nagelmallar. De här används egentligen för att göra fransk manikyr med, men jag kommer istället att sätta dem rakt neråt på nageln så att fältet under dem blir vitt. Och det är viktigt att man trycker fast dem ordentligt så att det inte kommer in något nagellack under dem. Sen kommer jag att ta OPI Susie Shops and Iceland Hops och OPI That's Hilarious och måla på varsin sida om nagelmallen. Sen är det viktigt att man drar bort nagelmallen direkt innan nagellacket hunnit torka för annars så kommer färgerna att vara med. Och sen så kommer jag att ta ett svart nagellack från China Glaze som heter Liquid Leather och måla de tre kärnorna på melonen. Man kan ju måla hur många som man vill men jag tyckte att det räckte bra med tre. Och till det så använder jag en liten smal pensel. Sen målar jag alla naglar som är på den rosa sidan av melonen ljusrosa i samma färg som melonen och det var Susie Shops and Iceland Hops. Och alla naglar på den gröna sidan målar jag ljusgröna och den färgen var OPI That's Hilarious. Sen avslutar jag med att måla på ett matt topplack från Depend, men man kan lika bra använda ett glansigt om man vill det istället. Så här gjorde jag alltså de här jättelätta melonnaglarna. Hej då!